egentligen. Att han kan liksom implementera det i det här laget. Vad det gäller Helsingborg, ja, svårbedömda. Ajda Revic tillbaka, det är ett plus. Vad det gäller offensiven, det känns väldigt mycket som en oavgjord match det här för mig. Vi har alltså två matcher nu under eftermiddagen och två ikväll. Hur slutar matchen? Ni kan vara med via Forza Fotboll också och tycka till. Och vi ser att, hur ligger tipsen egentligen? Det är fördel Helsingborg då vad det gäller tipsen i den matchen. Halmstad som alltså har två raka förluster. Lova att ni plockar en hel del höghastighetslöp. Vi ska fokusera på för att prata första tränarspråk här från den här matchen. Vi får se om det blir några sådana. Pelle och Petter, för det är två lag som har haft lite jobbigt i säsongsinledningen. Det är absolut, och det är det vi har fokuserat på egentligen när vi har snackat upp den här matchen. Men bär med i det här. De här lagen har aldrig spelat 0-0 på Örjans Vall. Det kan ju vara något, Pelle, att ta med sig. Härligt. Det tar vi med oss, verkligen. Det är Halmstad mot Helsingborg alltså som ligger framför oss nu. Två lag som saknar seger ännu i den allsvenska fotbollen den här säsongen. Har vi med oss Janne Jönsson möjligen? Om en kort stund ska vi prata med Halmstad-tränaren, Halmstad-sonen som finns med oss inför den här matchen. Ni ser att det är Martin Strömbergsson som dömer den här matchen och som kommer att ta hand om det här laget. Han har med sig Stefan Hallberg och Daniel Gustafsson vid sin sida för att ta hand om matchen mellan Halmstad och Helsingborg, två lag som skriker efter poäng. Halmstad med 0-3 senast i veckan alltså. Mot IFK Norrköping här på Örjans Vall, en hemmapremiär som antar vi innehöll mycket av det som publiken inte ville höra. Ja, Janne Jönsson, jämfört med matchen mot Norrköping, vad vill du se från ditt Halmstad idag? Vad har ni på plan? Ja, den är väl i grunden offensiv, och redan när jag säger det då så, och vi är sugna på revansch, så är det lätt till att du springer bort dig och att du blir för offensiv. Det blev vi i början på andra omgången redan mot Norrköping efter ett snöpligt baklängesmål i slutminuten först efter en jämn första halvlek. Så det är klart att den här revanschlustan, den får inte ta överhand då, utan den vill jag gärna att den syns i form av glöd och löpsvilja och som står på ton klokskap. Det betyder att vi vill anfalla, men balans bakom det. När du har tittat på Helsingborg inför den här matchen, vad har du sett då att de har haft för styrkor? Ja, men då ser jag ju kanske den faran att vi blev nästan för offensiva i sina stunder. De var duktiga hemma mot Falkenberg. Kanske speciellt i sitt omställningsspel och höll på att straffa Falkenberg på det. Då. Så var det inte så länge sedan vi mötte varandra i kuppen. Så de har varit kloka, de har varit bra, och det har väl betytt att de har hållit nollan i två matcher så här långt. Då. Tack Janne. Tack så. Halmstad-tränaren. Vi tar en kort glimt också på startuppställningarna idag. Alltså med Baffo in som högerback alltså. Han petar upp Jesper Westerberg till höger mittfältet. Och så Rojas och King Osejan centralt. Karikari och Younes Barney alla längst fram för Halmstad. Och här är Helsingborg med Viktor Palsson nummer 8 som mittback alltså. Han är ju mittfältare i vanliga fall. Med ett 4-3-3-spel som de visar upp i alla fall. Officiellt sett i startuppställningen, men vi tror väl kanske på någonting annat, Pelle. Ja, jag är tveksam till den där, även om när man tittar ut över själva starten av matchen så ställer de faktiskt upp sig lite så, men jag tror att det blir en 4-4-2. Men vi följer den naturligtvis och kollar läget. Ja, sannolikt med Atakora och Anton Wede på kanterna. Och Ajdarevic tillsammans med Jordan Larsson allra längst fram. För Helsingborg. Två lag som fortfarande inte har vunnit alltså i årets allsvenska drabbar samman här den tredje omgången. HBKs 0-3-förlust. Här hemma mot Norrköping dömdes ut som tväruselt i lokalpressen. Och Helsingborg har fortfarande inte gjort mål i allsvenskan den här säsongen. Så det här är två lag som suktar efter seger. Välkomna till oss ska ni vara. Helsingborg i ordinarie röda tröjor och Halmstad spelar från höger till vänster. I bild här är Palsson med bollen som har det lite tufft just nu. Han får inte spela in i mittfältare som han vill. Byttes in senast för Helsingborg som mittback. Och tyckte inte om det heller. Här kommer Anton Wede som hade den bästa chansen för Helsingborg i den förra matchen. Försökte sätta bollen på Astrid Ajdarevic.
som inte riktigt fick tag i den där. Han hade skott i ribban. Anton Wede hade han den senaste matchen för Helsingborg. Det är han som har varit närmast. Bojanic. Står den där bollen. Och Helsingborg fortsätter att driva spelet i inledningen av den här matchen med kraft här som högerback. Wede vill ha bollen. Får inte det. Här har han den istället. Och fixar fram en hörna för Helsingborg. Som börjar väldigt bra. Janne Jönsson hänvisade till matchen i Svenska Cupen. Då spelade de 1-1. De var i samma grupp där. Helsingborg vann den där gruppen på målskillnad sen. Henrik Larsson kan se när Jere Oronen står hörnan för Helsingborg. Och vilket jätteläge det blir! För just Viktor Paulsson, va? Eller var det Astrid Tajdarevic som var först högst på den bollen? Ja, den där bör han sätta. Klarare läge får man sällan på en hörna. Helt fri står han där. Bollen dimper ner mellan två Halmstad-spelare som känner på sig att de har kommit helt fel och bara ber till någon typ av makter för att den här ska gå utanför. Och det lyckades den här gången. Så nära, som sagt var Henrik Larsson sa. 3 stycken 100-procentiga målchanser hade vi i den förra matchen. Och det här var ju en 100-procentig målchans igen då för Henrik Larssons lag. Kan Halmstad tillskansa sig någon spelmässig, något spelmässigt övertag kanske? Här är Barney. Ljung som skjuter. Ja, bra! Är det mål? Är det mål? Nej, det är inte det. Men det såg ju ut så när Per Hansson fumlar med den där bollen på Viktor Ljungs skott. Titta! Ja, går rätt igenom skopan, men när du touchar kroppen lite grann och du räddar upp den situationen för Hansson. Bojanic omringad av blåtröjor. Westerberg. Rojas skjuter inte. Ljung var det som sköt tidigare. Den här gången försöker han spela istället. Här är Anton Wede. Får Rojas på sig. Måste det bli. Ja. Martin Strömbergsson är bestämd på den punkten. Och det tror jag inte någon kan protestera mot. 4 minuter ungar matchen. Matchens första gula till Antonio Rojas. För det här. Mårtensson som är kapten med nummer 5. Långt alternativ på Lalavela Atacora. Som mycket riktigt har börjat där ute på vänsterkanten. Då kan vi väl nästan förkasta det här 4-3-3 som vi fick från HIF att de skulle spela. Men det var ju väntat. Ajdarevic med bollen. Atacora går på djupet. Oronen. Som var den som gjorde målet för Helsingborg i kuppen mot Halmstad. Det var ett sådant där skott som inte påminner så lite faktiskt om Viktor Ljungs skott som fumlades in av Stojan Lukic i den matchen. Ja, fast ännu värre höll jag på att säga. Så fumlandet var ännu värre. Ja. Men definitivt var det den typen av mål.
kraft. Han drar på! Inte speciellt långt ifrån faktiskt av Emil Kraft. Det är rätt bra träff får han på den där, men skruven går bort ifrån krysset och får rätt bra bild. Det är väldigt bra bild på bollvägen. Mm. Skruvade sig lite åt fel håll för Krafts del. Palsson som dunkar iväg den där bollen. Spelade till sig ett nytt kontrakt under förra säsongen, men nu alltså inte önskvärd på HIFs mittfält i alla fall. Helsingborg har ett par skador i Carl Johansson på mittbacksposition. Dessutom Peter Larsson som har varit skadad som är tillbaka i truppen, men som börjar på bänken idag. Det gör även den tidigare Helsingborgsspelaren Kristoffer Andersson, som är med i 500-klubben i Helsingborg. Så många matcher har han gjort. Men som är genomförkyld idag och som inte är aktuell för spel från start. Men han finns också med på bänken. Ajdarevic med bollen. Här är Oronen. Och Bojanic tappar sen bollen. Och Rojas. Per Hansson har ju varit skadad tidigare på säsongen, han också bröt ett finger i en match i Svenska Cupen. Är tillbaka Ajdarevic. Här är Atakora. Plockas ner. Utav Halmstad försvaret. Rockas in i duell och vinner frispark. Stam skickar iväg den här. Kari Kari testar skott. Han har varit på lån i turkiska andra ligan och fick ingen plats i AIK. Kari Kari. Pröva lyckan i Halmstad. Får ganska bra yta där att vända runt kroppen och gå på skotten, men får ingen träff ordentligt. Kraft ville gärna ha det inkastet, men fick inte det. Snorre Kroksgård spelar till vänster på mittfältet i Halmstad med nummer 19. Söker sig gärna in centralt också. Hotland, här kommer chansen för Halmstad, där Dunes Barney plötsligt är helt fri. Ja, det där tror jag vinden är till nackdel för Halmstad i det här fallet. Det blåser rätt mycket. Inte det vi står uppe på läktaren, men det kommer vinden lite från andra. Så står man ner på planen vid, så är det rätt bra drag i den här vinden. Och för den här touchen är riktigt perfekt. Och dessutom Helsingborgs försvar missbedömer situationen helt, men ändå rinner bollen iväg. Bra läge annars. Jan till Kari Kari. Jan igen. Ingen frispark, det ville Halmstad-publiken ha. Rojas fyller på. Nu kommer frisparken. Den assisterande visar att tröjdragning. Inte i den situationen, utan den som gav frisparken alltså. Just det. Yttermittfältare idag alltså, Jesper Westerberg.
Bra servat. Hörna för Halmstad. Hansson är där men är inte riktigt nära att få tag i den här bollen. Jag har lite tur. Ja, Hansson en tveksam inledning på den här matchen. Tappade skottet. Det som ledde fram till hörnan kom han fel ut eller missbedömde ihop med en egen spelare och dessutom kom han fel ut i den här situationen. Så där kan nog Halmstad pumpa på lite grann och bollar in mot honom. Aydarevic upp, Jordan Larsson med en av matchens första touchar för hans del. Mårtensson vinner den bollen fram till Vede. Aydarevics boll hinner Kraft precis upp. Bojanic vänder bort Barney. Och här är Atakora, tre stycken Helsingborgsspelare inne i offensivt straffområde. Det är Aydarevic. Bland annat som fanns där, men Mohamed Ali Khan tar bort bollen. Hellstrup drar en benskyddsträff. Ut över linjen. Apropå mitt försnack om bollsäker. Jordan Larsson klackar bollen till Vede. Ljung istället för Halmstad. Lugnt och bra agerat av Per Hansson den här gången. Och här är Baffo då. Ny startuppställningen. Tidigare Helsingborgsspelaren. Kryllar ju av sådana spelare här på planen som har sitt förflutna i den andra klubben. 8 mil ungefär skiljer det mellan städerna. Kan, hur gick det där? Upp igen i alla fall. Det var en viktig brytning från Mårtensson här med bollen som la grunden till Helsingborgs anfallet. Atakora faller. För lätt tycker Strömbergsson. Får frispark. Jordan Larsson tveksam till det. Nytt försök från Westerberg. Baffo, och nu sticker Kroksgård som inte hinner fram på den här bollen. Upp. Bojanic igen. Han är duktig på att vända spelet. Vede.
Kraft träffar Rojas. Återigen Anton Bede som ligger bakom hörnan. Henrik Larsson, allsvensk debut gjorde han här på Örjansvall den 12 april 1993. På dagen alltså, 22 år sedan. Efter att ha spelat upp Helsingborg till allsvenskan året före. Kari. Baffo och Westerberg försökte få tillbaka bollen till Kari. Nästan de här chansbollarna är djupligt som har skapat mest oreda för Helsingborg. Alltså när Halmstad anfaller. Halmstad står på exakt samma poäng och målskillnad som efter 2 omgångar i fjol. Då kom lagets första seger inte förrän omgång 5 mot just Helsingborg faktiskt. Krogsgård, passningen rakt på Bojanic. Han har slagit bort några sådana bollar så här, men Helsingborg är inte tillräckligt snabba för att utnyttja de situationerna. Det finns möjligheter där, men det har blivit att de spelar bollarna snett bakåt och hinner Halmstad tillbaka med sitt lag och så får de börja rulla istället. Börjar de om med Vede här ute då till höger. Bojanic. Och Halmstad tvingas längre och längre ner. Här är Jordan Larsson, här är Vede. Skottet träffar Liverstam. Ett rätt bra läge faktiskt som Helsingborg skapade. 4 spelare som står och väntar in i straffområdet. Så det är rätt bra. Framförallt här på högerkanten har de försökt slå in. Många bollar stannar redan på vägen in. Men där fyller faktiskt Helsingborg på ganska bra med spelare. Så att pumpa in bollarna där. Så de inte blir allt för stilla stående. Senaste Halmstad målvakten att hålla nollan mot Helsingborg var Conny Jansson. Gjorde 2003. Apropå det att det är sällan som de här matcherna blir mållösa mellan de här båda lagen. Vede lämnar över till Kraft. Oronen. Här borta är Larsson. Ett jättebra läge för Jordan Larsson. Och här kommer 1-0. Och då var det mannen som var så nära att ge Helsingborg ledningen senast. Nu gör han det nu istället. Anton Wede har skickat in 1-0 för Helsingborg. Ett fint Helsingborgs anfall. Det är Jordan Larsson som är nära, men det är Anton Wede som nickar in ledningsmålet för HIF. Man ser att man flyttar fram. Det är 4 spelare som jag pratar om i straffområdet. De rör sig väldigt bra där. Främre, bortre stolpen och centralt. Och bollen tar sig fram på ett bra sätt här. Från Oronen som slår in den. Inte perfekt mottagning från Jordan första läget. Men leder fram till returen som Wede slår in, eller nickar in snarare.
Mm. Och Helsingborgs IFs första målskytt i Allsvenskan 2015 heter alltså Anton Wede. Och på något sätt ändå skönt för Helsingborg och Henrik Larsson att nu får vi sluta snacka om det. Helt enkelt. Få bort det lilla orosmomentet. Målgivande passning från, får vi väl kalla det också för Jordan Larsson. Som gick emot sin assisterande domare där. Det var det som orsakade sådana reaktioner bland Halmstad-publiken. Kari Kari! Det här gör han bra! Hellstrup kommer emellan. Helsingborg, Halmstad har alltså tappat 36 av 44 mål som de gjorde förra året i och med att Antonsson, Balvinsson, Boman, Steindorsson, Magyar och Blomberg försvann. 36 av 44 mål. Ja, det är verkligen tunga förluster och de räddade ju upp mycket just de här målen naturligtvis i och med att Halmstad samtidigt släppte in näst mest mål under förra säsongen också, så att det var många målglatt rent generellt. Ja. Och då är det inte så bra att ha börjat med 1-6 så här långt när man inte har den riktigt tyngden framåt som man hade förra året. Kora mot Baffo. Faktum är att Halmstad skulle nog kunna vara lite tuffare eller lite våghalsigare och gå fram och pressa lite mer på Helsingborg. För jag nämnde den här vinden för ett antal minuter sedan. Man ser när Per Hansson ska skjuta iväg bollen, den stannar i luften. De längre bollarna, djupledsbollarna stannar upp i luften. Och går, så liksom, Halmstad kan gå emot bollen nästan hela tiden. Man behöver kanske inte ligga för långt bak. Man behöver inte vara rädd för de bollarna. Utan har man bara goda pressen så är det svårt. Man kan rädda upp situationerna. Jag tror de skulle kunna vara lite mer aggressiva. Lukic, det där blir en lång boll det. Jonas Barney sprang på den. Ja, motsatsen blir ju då när de där bollarna kommer från andra hållet och drar iväg ordentligt. Jag var inne på
Det är klart att det blir lite motsägelsefullt vad jag säger, men Halmstad då har bollen. De farligaste situationerna har faktiskt varit lite längre bollar där Karikari går och touchar bollarna. Och så kan man löpa strax bakom där. Det har skapat en viss oro i Helsingborgs backlinje. Barney gör det där väldigt bra. Spelar ut till Westerberg. Som dock och tyvärr för Halmstads del missar den chansen. Bra spelat. Frågan om inte den där bollen studsar upp lite grann när han ska slå in den. I sin första allsvenska fotbollsmatch som tränare besegrar han just Helsingborg med 6-2 faktiskt. Då som tränare för Landskrona 2002. Daniel Milovanovic gjorde hattrick i den matchen. För Janne Jönsson som annars är en ikon i Halmstad. Född här. Och den spelare i HBK som har gjort flest allsvenska matcher. Kolla här på den här bollen. Det är det jag pratar om. Mm. Kan man gå fram och sätta press? En brottningsmatch mellan Ali Khan och Jordan Larsson. Attackora över på högerkanten nu. Jordan Larsson på djupet. Vedar har kommit hit bort nu i sin överförflyttning när han märkte att Attacora var på sin sida. Traditionellt sett så är det här en riktig sexpoängsmatch. I den meningen nämligen att det lag som vinner det första mötet mellan lagen också har vunnit det andra. Och därför alltså tagit 6 poäng och motståndaren bara 0. Det har hänt ända sedan 2009 att det är laget som vinner match 1 också vinner match 2 när det gäller matchen mellan Helsingborg och Halmstad. Så när traditionellt sett. En mycket viktig match detta. Liverstam kliver fram och tar bollen för Jordan Larsson. Ny boll till Larsson nu. Rojas, Barney,
Ja, inte 100 självförtroende kanske där, men Barney hade kunnat gå på avslut själv tidigare läget. Läcker dribbling av Ajdarević mot Mohamed Ali Khan. Där kommer Oronen som har fyllt på. Då dyker Jan upp och tar bort bollen. Här har han bollen igen, Barney. Kroksgård med bollen. Rojas och Jan. Mårtensson blir av bollen mot Karikari och så byter lagen boll igen. Tvärstopp för Vede mot Liverstam. Jan. Barney. Westerberg här ute. Barney igen är omringad av Helsingborgsspelare. Tar hjälp av Baffo. Kroksgård och Karikari finns i boxen. Ingen frispark för Westerberg. Titta på Fredrik Liverstam, har ni sett? Ingen frispark där heller. Men vilka dribblingar. Omställningsläge för Helsingborg i attackora och kraft. Avtar i styrka den här omställningsorkanen. Här är attackora igen. Hörna Helsingborg. Ja, Fredrik Liverstam, styrka och finess. Ja, det var lite vackert, men så kommer en sån här glädjedödare som jag. Det blir en väldigt farlig situation med kontringsläge för Helsingborg där också när han går upp i den situationen. Det hänger inte bara på det, men det hänger framförallt med ett långsamt Halmstadspel som ska få återkomma till det strax. Kraft lyfter på nytt. Jan tar bort. Jag tycker Halmstad har ju emellanåt hyfsat bra läge, men de rullar och rullar och kommer aldrig in med bollarna i straffen och det händer ingenting. Jag har sagt det tidigare, de gångerna har varit någorlunda det har inte varit några riktigt farliga lägen, men när det ändå brinner till lite grann är när det kommer bollar som är lite längre upp. Ändra på en anfallande eller en spelare på bröstet som spelar tillbaka till den andra. Eller att de går direkt på djupet och man får löpa med bollen i djupled. Då har det hänt lite grann, men de ska försöka etablera eget spel. Så det är alldeles för slarvigt passningsspel. Och det blir väldigt omständigt i många lägen. Det var Julius Barney i alla fall på väg in i boxen. Barney som gör en väldigt speciell match idag. Han
är ju från Helsingborg och ratad av HIF som 18-åring. Det fick honom faktiskt att tappa energi och sluta med fotbollen ett tag. Men han började om och gör alltså allsvensk debut numera som 25-åring i Halmstad. Här kommer Halmstads första hörna. Från höger. Jordan Larsson med bollen. Bojanic letar efter att Akora, finner också ytterspringaren. Spelar mot Jordan Larsson som skjuter. Bra boll Bojanic. Den där typen av bollar som öppnar upp det hela. Det blir väldigt mycket rullande även för Helsingborg fram och tillbaka. Men när man hittar de här som skär rätt igenom mittfältet och kanske allra helst hela vägen till förbi försvaret också, men ändå där vi såg, då skapar, då händer det någonting i en för övrigt ganska homogen match. Tre mål har det blivit för Jordan Larsson i tävlingsmatcher för HIFs seniorlag totalt i karriären. Inget ännu i allsvenskan alltså. Hellstrup i vägen här, Westerberg in mot Karikari! Offside, offside! Det är offside av vinkat på Kwame Karikari. Ja då, mycket bra beslut av Daniel Gustafsson som är assisterande domare. Rockas och Mårtensson i kollision. Bojanic stoppar Barney sen. Gian stoppar Helsingborgs anfall. Barney på benen igen och tar emot den här bollen. Och vänder ut och in och så misslyckas han helt med passningen sen. Så ett gult kort här också. Ja, Mårtensson får det gula kortet. Efter det här på Antonio Rojas. Andra kortet i matchen, det första till just Rojas. Nu har de där två något att prata om. Westerberg. Larsson springer på den där bollen, blir ihållen av Ali Khan.
kommer kortet igen. Japp. Och Bojanic den här gången. Två stycken, båda inne i mittfältarna i Helsingborg varnade inom loppet av en minut. Kommer sent in och är korrekt bedömt tycker jag. Mm. Liverstam, Ali Khan bland annat finns här inne. Och det är Younes Barney som kommer på bollen. Inga större bekymmer för Per Hansson. Ja, en bra liten touch som för sig den går lite väl mycket mot mål om man nu hade tänkt sig att den skulle kunna ta sig vidare till några andra spelare som fyllde på. Snorre Kroksgård som slår den här målen över linjen. Larsson, Bojanic, Oronen, Ajdarevic och Jordan Larsson in i offensiva boxen för Helsingborg. Bojanic tar både sig själv och bollen dit. Och så spelar han. Vede har tagit sig dit också. Anton Vede, Attacara. Det här gör han riktigt bra. Chippen här. Inte bara den första, utan den här rörelsen han gör och sen passningen in också till Vede som kommer i fart och löper. Men Liverstam gör en fin, fin brytning. Och avslutet efteråt blir lite stressat och dåligt. Anton Vede satte sig plötsligt ner. Han satte sig redan direkt efter den förra situationen. Så satt han kvar lite. Då tittade jag faktiskt på det, men sen så följde jag honom inte. Så någonting hände där. När han gick på situationen tidigare. Mm. Matchen så här långt alltså ände målskytt. Anton Vede. Som varit bra och företagsam sen flytten från Falkenberg. Är det som har ont och som kommer att få behandling här. Nollställningen på Örjansvall. Så här såg det ut när Anton Vede gjorde det. Det var Orden som skickade in bollen. Jordan Larsson som plockade ner den och avslutade också. Och Vede som fick avsluta på huvudet. Det ser ingen vidare ut. Ja, målet var ju snyggt men han blev faktiskt utburen här nu. Eller hoppar på ett ben. Det där knäskada. Jag vet inte om det går att få se situationen innan när han fick bollen av Bojanic och han tar med sig den där om man vrider till eller fastnar på något konstigt sätt. Nej. En minut till ska vi spela. Det blir ofta lite på något sätt känns otäckare när en spelare får ont först och sen så går det en stund så tvingar han sig sätta sig ner efteråt. Efter att ha gått en stund också att smärtan ligger kvar. Passande för Helsingborg i alla fall att det är nära till paus. Och Jordan Larsson spelar ute i mittfältare så länge. Gian trycker till sig den här bollen.
Då kommer Helsingborg ändå att göra ett byte. Vd har spelat klart faktiskt. Och Andreas Langgren kommer med, också han ett Helsingborgs förflutet, kommer att hoppa in i den här matchen. Det blir en senare fråga, det är Helsingborgs ledning på Örjan Svall. Och parallellt så har vi Falkenberg, Anton Wedes gamla klubb, Falkenberg mot Örebro. Där leder Falkenberg med 1-0 Örebro på att få en ganska jobbig start på den här allsvenska fotbollen. Olof Lund, Nanne Bergstrand och Hasse Backe. Vi ska prata med Nanne inför derbyt lite senare. Det är ju Djurgården mot Hammarby imorgon. Anton Wede alltså möjligen skadad där. Och vi ska nog prata, vi hade tänkt prata med honom, men vi kan ju istället kalla in Jordan Larsson om lite stöld, tänker vi oss. Och vi hör med Jordan redan nu vad du säger om den här, ert första mål, och du var inblandad i det. Vad säger du om fullträffen till att börja med? Nej, jag försöker ta ner bollen. Den studsar för mig lite. Försöker bara ta ett snabbt avslut. Den studsar upp till Anton, så nickar han in den. Vad har ni pratat om framförallt när det gäller målskyttet, med tanke på att det har varit två mållösa matcher? Vad har pappa och tränare Henrik tryckt på? Nej, han har tryckt på att vi ska fortsätta tro på oss själva bara. Vi har inte ändrat så mycket. Vi ska bara fortsätta ta våra avslutningslägen och göra så som vi har gjort hela tiden. Bara fortsätta tro på oss själva. För egen del av Jordan, efter din första allsvenska start kom den här säsongen. Nu är det tre i rad. Vad känner du för egen del? Nej, men det är klart att det känns jättebra. Det är jättekul att jag redan nu får börja starta i allsvenskan. Det känns bra på matcherna, tycker jag. Jag har gjort helt okej insatser. Har lite att jobba med, men det kommer med tiden. Tack Jordan. Jordan Tack Larsson för. Som alltså låg bakom det enda målet så här långt. 17-årige Jordan Larsson som var pappa Henrik Husson tränare. Tankar kring den här matchen och också inför derbyt imorgon om en liten stund. Det är ju dags för en ny publikfest på Tele2 Arena. Hammarby hade ju publikfest mot AIK redan i kuppen tidigare. Nu utsåld salong imorgon kväll. IFK Göteborg mot Malmö FF, fotbollssöndag om en och en halv timme. Matchstart på Gamla Ullevi. Det blir riktigt häftigt. Det är utsålt och det är stormatch. 18 SM-guld var, ettan och tvåan i maratontabellen. Och det är Halmstad mot Helsingborg. Det står 0-1 efter den första halvleken när Jordan Larsson skakar fram Helsingborgs första mål den här säsongen. Det är Anton Wede som gör det. Wede som vi räknar med inte finns med i andra halvlek. Han gick ut skadad. Hur mycket kan en tränare göra? Det är på något sätt befogad fråga när det gäller Halmstad och deras magra spelarmaterial. Just nu på väg mot tre raka förluster. Jag tänker på Janne Jönsson. Ja, och det hänger otroligt mycket på honom. Han blir ju den som ska piska igång det, för att spelarmaterialet är tunt. Det kan alla se. Mm. Och vi ska väl höra då vad Pelle och Petter tänker om detta HBK där på hemmaplan på Örjans vall. Ytterligare en förlust nu och läget börjar bli ganska prekärt. Så är det naturligtvis för till och med en sån stor personlighet inom HBK som Janne Jönsson. Ja, men det är klart att det är jobbigt. Tre raka förluster om det nu skulle bli det, så det skapar oreda. Och med tanke på, som jag tycker, den här första halvleken inte har sett speciellt förtroendeingivande själva spelet. Eller mycket felpass och trevande spel och svårt att komma fram till riktiga chanser. Så naturligtvis så behöver man någonting positivt för att komma igång med det här. Vi kan vänta oss av halvlek två, jag vet, tror du? Jag hoppas på generellt ett bättre passningsspel och bättre tempo. Jag vill gärna flagga lite för att den här vinden skapar en viss oreda. Det gör det här på den här arenan och det försvårar spelet lite. Men ändå måste spelarna kunna prestera bättre, tycker jag, i de avgörande lägena. Vi ser exempelvis att två rutinerade herrar gör sig klara för spel. Mattias Lindström bland annat hoppar in för Helsingborg. Janne Jönsson, vad vill du se från ditt Halmstad i den andra halvleken? Vet inte om Janne hör oss där. Nu så. Janne, vad vill du se från ditt Halmstad i den andra halvleken? Ja, lugnare med boll. När vi har boll så att bollen går från blå till blå. Vi är lite stressade där, säkert utav situationen och att vi ligger under. Men tryggare passningsspel. Tack så mycket. Tack.
en kortis hos Janne Jönsson. Och då får vi in ett par allsvenska spelare med allsvensk rutin, ska vi säga. Här, 319 allsvenska matcher för Helsingborg i Kristoffer Andersson. Och dessutom 250-talet allsvenska matcher för Helsingborg i bland annat Helsingborg, ska jag säga, i Mattias Lindström. Så vi får in en, ja, vad ligger det på? 560 någonting allsvenska matcher i form av rutin när det gäller Kristoffer Andersson och Mattias Lindström som hoppar in. Men för varsitt lag alltså. Lindström som har mött Krisse, som han kallade honom, Kristoffer Andersson, tidigare när Lindström spelade Gais bland annat. Här också, ny spelare i Andreas Langgren. Igen till Viktor Ljung. Kristoffer Andersson. Mårtensson sen med en bra yttersida som sätter fart på Jere Oronen. Ajdarevic stepper vidare. Här är Atakora. Atakora in, han skjuter därifrån. Lukic tappar bollen och Lindström är nästan framme. En bra träff han får på den där, rätt hårt skott faktiskt. Mattias Lindström snabbt mot bollen och helt rätt att oroa där. Det är VD och det är Bojanic som har gått av för Helsingborg. Bra kanske för Henrik Larsson att få en innermittfältare som inte var varnad i Bojanic, utan ta in Andreas Langgren istället, som var just här på lån 2013 i Halmstad. Jesper Westerberg sliter med sig bollen här. Lindström sular iväg den allt han kan. Ajdarevic och Liverstam i duell. Lindström ville ha frisparken. Han såg sig inte kunna spela den där bollen eftersom Liverstam gick in med dobbarna. Lindström får frispark. Uppe på benen snabbt igen, Lindström. Ja, han utnyttjar att Baffo pratar med domaren istället för att fokusera och gå tillbaka sin position.
Baffo sätter till foten framför Lindströms inlägg. Skottläge kan det bli här för Landgren kanske. Tillbaka ut på Lindström. Ajdarevic tar sig in i boxen. Lindström med högerfoten. Lukic klarar. Fram till Kristoffer Andersson. Inkastet blir Helsingborgs. Barney med bollen för Halmstad. Här in till Karikari. Missar mottagningen. Lindström het, sen han kom in. Ja, man känner igen honom. Men det är klart att han vill spela till sen ordinarie tröja också. Mm. Vede tillbaka ut i alla fall, som vi såg där, efter att ha fått lite behandling. Rojas lyfter in. Här är Karikari. Ja, inte så dumt inspel ändå. Karikari är rätt stark i kroppen i de här lägena. Och där kan man hitta honom på kropp lite oftare. Plötsligt danten bara ner där i huvudet på Ajdarevic. Han var inte alls beredd på det, såg ut som i alla fall. Jordan Larsson. Ajdarevic igen. Attacora. Mårtensson direkt in, Baffo iväg. Och här är Westerberg. Och då vill publiken att han ska ställa om. Det ställer Baffo upp på och så direkt till Barney. Iväg av Per Hansson. Man märker här på Örjansvall att hemmapubliken gillar attackfotboll. Att så fort de vinner bollen så vill de att de ska ta framåt. När bollarna går djupled framåt så kommer jublet. Ja, precis. Det har ju Halmstad rätt många år faktiskt haft en framgångsrik djupledsspel. När de har varit som bäst känns det som att de ofta har varit väldigt snabba och starka i djupled.
Atakola tar sig ur den här röran. Ja, han gör det faktiskt och lämnar två Halmstad-spelare bakom sig. Vilka finns med här då? Jordan Larsson, men framförallt Liverstam. Frispark till Halmstad-kaptenen dessutom. Jordan Larsson. Ska han ladda här? Ja, han tvekar lite. Känns inte som man riktigt trodde på det där avslutet själv. Ville nog ha haft det några meter tidigare. Men driver vidare. Där kommer ena delen och där nästan. Sen väntar han lite till. Och då har han inte riktigt rätt balans för att komma på träffen nu. Jagar fortfarande sitt första allsvenska mål i karriären. Jordan Larsson. Rojas river åt sig bollen. Atakora rasande. Den går fram och tillbaka i den här matchen just nu. Langgren. Ajdarević. Finns ersättare. En hel del offensiva spelare också för Halmstad att sätta in om den här ställningen skulle stå sig. Barney tar emot den där bra. Och var tannar den där bollen till slut. Jag tar huvudet, jag träffar nästan huvudet på Ljung. Och så håller det på att bli till en lobb över Per Hansson. Frispark är ett väldigt bra läge för Halmstad här. Ja, här gäller det att vara noggrann. När spelet inte fungerar i övrigt och man får den här typen av möjligheter, det gäller att ta vara på dem. Svagt försvarsspel av Hellstrup tycker jag är onödigt att gå in så hårt i den duellen och bjuda på den här frisparken. Här ser ni vilka som är mest sugna. Jag tror inte att Ali Khan är det, men Kristoffer Andersson och Jesper Westerberg. Tänk Kristoffer Andersson mot sitt gamla lag, mot sitt gamla HIF som inte gav honom nytt kontrakt. Han har nog målat upp, han har nog en bild i skallen just nu. Ett jättebra läge för en högerskytt detta, muren är på plats. Westerberg eller Kristoffer Andersson, vem blir det? Är det Westerberg som tar den? Jag hade ju för dramaturgins skull gärna sett att Kristoffer Andersson tog den här frisparken, men så blev det inte. Kanske för Halmstad skull också i så fall, med tanke på hur den gick. Ja, precis. Med facit i hand så kan vi väl säga det. Dags att presentera dagens vinnare av Halmstad Puttelotteriet. Vi säger grattis till dig med nummer 1767. Du har vunnit 5660 kronor. Priset är till slut.
Kristoffer Andersson in i den här bollen till Westerberg. Får faktiskt frisback där. Han fäller. Sparkar undan benen lite grann. Det är inte speciellt hårt, men det är en gammaldags skorska. Som man sa i Närke och Östergötland tror jag också. Jag har aldrig hört det, jag är från Östergötland. Ja, ja, men det var därför jag sa det. Jag hoppades på medhåll. Ja. Halmstad har spelat upp sig. Och har en bra chans här. Nu får Kristoffer Andersson slå den här frisparken. Vart hamnar den någonstans? Den hamnar hos Gian. Och nästan hos Mohamed Ali Khan också. Skottläge för Kristoffer Andersson som inte skjuter. Westerberg. Rojas. Ja, det är ett bra inspel. Och Per Hansson är ruskigt stark som håller den där bollen. Ja, det är ett mycket, mycket bra inlägg. Och Hansson gör det också bra. Två stycken Halmstad-spelare som kommer i full, full fart och kraft. Men når inte först. Oronen. Ja, han prövar med höger. Fixar fram ett hörna. Bra träff där och Lukic får en liten näve på den. Jag tror den hade skruvats utanför, men han vågade inte släppa den och det gjorde han väl rätt i och för sig. Bra spelare, Oronen. Som har vandrat hela vägen över. Använda båda fötterna också, visar han. Mm. Och då har Astrid Ajdarevic satt sig ner på Anton Wedemaner här. Och fått ont efter 63 minuters spel. Jag vet inte, jag tycker han har gått omkring och varit hänge tycker jag i några minuter. Han har inte sett riktigt fokuserad ut. Jag var på väg att ta in honom i snacket tidigare när Halmstad började anfalla och det började vara lite fasta situationer. Jag vet inte om han är trött, jag vet inte om han har ont eller om det är någonting annat, men definitivt så såg han inte helt lycklig ut. Nej. Färdig för idag, Astrid Ajdarevic in istället med kanske en mer renodlad forward, den 198 cm långa Robin Simovic. Som ju spåddes en strålande framtid i fotbollsallsvenskan inför 2013-säsongen. Men som haft väldiga problem med skador. Oronen skickar in den här. Ja, Simovic är nästan där. Lukic är inte arg, eller inte arg, det är precis där han är väldigt arg på domaren. Tycker att Simovic tycker honom lite kanske? Mm. Mm, det är det som är grejen, men jag tycker nog inte att det ser ut som att det är något fult spelat eller inom reglerna. Kari träffar Atakora i huvudet, får tillbaka bollen. Baffo springer till vänster på ett bra sätt, bollen är brant. Barney. En rejäl satsning här vid inläggssituationen som publiken buar. Jag tycker nog också att domarna borde uppmärksamma dem om de inte gör det när det blir spelavbrott nästan möjligtvis. Vi får se, var det Oronen som kom fel igen där? Duellen möjligtvis. Baffo i spel igen, här är han. Barney plockas ner av Hansson. Här ska vi se. Den satsningen är rejäl. Ja, det ska vara ett gult kort förstås.
Liverstam. Ja, han skarvar fram till Jordan Larsson som avslutar. Och Mohamed Ali Khan gör ett bra hemjobb som jag tror stör Larsson i avslutningsarbetet. Jag tror också det, att den tar sats och ska skjuta, så det blir liksom en halvdan. Han pendlar inte helt och hållet. Möjligtvis att tanken blir att han känner sig pressad och är så nära att jag ska försöka med en lobb här. Att det är därför han stannar upp, men kan även vara att han blir störd. Barney på djupet igen. Jung blir helt överkörd av Viktor Paulsson. Han får ju faktiskt knuffen tidigare där. Och Barney tycker jag det ser ut som. Ja, han går ju en duell, ja, precis. Att det är därför han ramlar över. Erik Smith ska in. Smith som startade förra matchen för Halmstad. Och Jung kliver av. Andersson nu. Kari Kari! Två gånger om! Den första är en klack som Hansson klarar. Han gör det riktigt bra i första situationen. Det är inte lätt, det är trångt där. Bra inspel, den skruvar sig ner. Många spelare, kolla här. Han slår till den. Jag vet inte om vi kallar det för klack, men han skickar bollen vidare. Westerberg. Och även om det inte är fläckfritt just nu, Halmstad-spelet, så är det i alla fall en höjning efter, jämfört med den första halvleken. Ja, och andra läget har han hela målet öppet. Ja, det är ett jättebra läge. Nej, men precis. Det som är, spelet har ju inte förbättrats hos Halmstad, tycker jag. Utan det som har hänt är att man har fått lite frisparkar, fasta situationer. Man kan flytta fram spelet, man får fler spelare in i straffrum och det händer någonting där. Man hotar Helsingborg överhuvudtaget. Och då visar det att det finns en viss tyngd ändå när man väl kommer dit. Man får upp allihopa. Och kanske framförallt Kari Kari, tycker jag då. Men även när barn ligger det fram och pumpar på lite. Så att där finns det någonting att man... Det blir liksom en annan matchbild. Och det har då lett fram till att de får lite vittring här. Kastat till Halmstads. Kari Kari. Han är helt förtvivlad att det inte är några Halmstadspelare som går i djupet när han ligger där och touchar de där bollarna. Han stod och gestikulerade alldeles nyss och visade, här ska ni ju gå. Och det har han rätt i. Ja. Ytterligare en Helsingborg-spelare i gräset, Emil Kraft. Ja, möjligtvis en liten stämpling när han gör den här rörelsen framåt. Tack så mycket, vinnaren. Vi kallar
Det är bortalaget som leder i den här matchen. Det är inte så ovanligt nu för tiden, men det var ett tag i Allsvenskan när Halmstad mot Helsingborg och vice versa ständigt förknippades med hemmaseger. Det var under en väldigt lång period faktiskt det bara var hemmasegrar mellan de här båda lagen. Mellan nästan kan man säga 50-tal och fram till dessa dagar så var det bara hemmalaget som vann matchen mellan de här båda lagen. Förutom en gång när det var strejk som jag vet att Helsingborgs Dagblad uppmärksammade. Då de bytte hemmaplan faktiskt. Här är Robin Simovic som sätter en armbåge i ansiktet på Kristoffer Andersson. Därför han har fått sig en smäll i sin redan i sitt redan förkylda tillstånd. Därför han inte startade förkylda alltså. Jo, den gången det var strejk, då bytte de hemmaarena. Och ändå var det alltså hemmalaget som vann. Så Helsingborg vann sin hemmamatch här i Halmstad och Halmstad vann sin hemmamatch nere i Helsingborg. Så kan det gå. Han hade tungt 2011, Janne Jönsson, när hans Rosenborg inledde med två förluster. Och första vinsten kom först i omgång 5. Men ändå så lyckades han leda det laget till en femte plats i norska ligan. Lindström tar bollen av Baffo. Och vad hittar han på sen då, Lindström? Ah, han skjuter i närmsta i mål! Mattias Lindström! Lurar Halmstad försvaret och jag tror han lurar Stojan Lukic med genom att inte lägga den där bollen i bortre hörnet utan lägger den i främsta. Och vi har 2-0-ledning för Helsingborg under en period och Halmstad faktiskt har ryckt upp sig. Så gör Mattias Lindström som kämpat sig tillbaka in från att vara ute i kylan så fick han hoppa in idag. Och så sätter han Helsingborgs andra mål. Det är 2-0 till HIF. Ja, aggressivt går han fram och vinner bollen mot Baffo. Och tar sig förbi honom ytterligare en gång. Ja, det där vore nästan spännande att veta eller få reda på från hans sida. För att han kommer naturligtvis säga att det är helt och hållet meningen i det här hörnet. Det känns lite som att han kommer så fel till, eller fel, han har inte utrymme till att lägga den i bortre hörnet som i princip alla spelare söker i en sån här situation. Så det är klurigt att lägga den närmaste. Det är ingen riktigt bra träff. Det känns lite som en strumprullare. Men när jag såg det igen så känns det nog faktiskt som att det var tanken från hans sida att lägga den där. Och det var ju helt enkelt genialiskt i den här situationen. Barney får frispark. Nej. Såg ut som att Strömbergsson satte pipan i munnen och tänkte blåsa där. Simovic. Och nu är det Halmstad som jobbar i uppförsbacken med kvarten kvar. Ja, det där målet kom ju helt fel för Halmstad där. Precis som du sa, de var ju på gång lite grann och hade fått ett självförtroende och flyttat fram och blivit mer aggressiva i sitt spel och fått in bollen i straffområdet och faktiskt skapa lite oreda. Thank you.
Kraft kastar Simovic. Och Langgren drar på. Ja du, Janne Jönsson. Det är ett tag sedan som Halmstad förlorade sina två senaste hemmamatcher. Simovic har bollen. Det är bara två gånger har det hänt att HBK förlorat sina två första hemmamatcher i Allsvenskan. Senast gjorde de det 1943. Simovic har ett vapen förstås. Bollen går nästan mot honom. Nära, nära mållinjen. För nära och över den. När Halmstad gör sitt tredje och sista byte. Antonio Rojas kliver av och Skodran Maholi kommer in. Mittfältare ut och en anfallare in. Skodran Maholi kliver in som anfallare. Simovic är ju säkert sugen på att göra mål. Gick i vägen för Erik Smitte där. Karikari. Ska Halmstad ta sig tillbaka in i det här? Gian är där. Maholi nästan. Kristoffer Andersson. Karikari, men det är fullt med spelare där. Bland annat en rad Helsingborgs försvarare. Simovic nere på fel planhalva. Här är Baffo. Westerberg. Tio minuter kvar för Halmstad att försöka komma i kapp Helsingborg.
var lite drygt 5000 på plats på Örjans vall. Inget riktigt väder att locka med sig. Ganska så kyligt och blåsigt i hallen idag. Men ändå är det 1000 personer fler än vad som såg Halmstad-Norrköping. Skogranda Holly. Nej. Lyckades inte besegra Halmstad under sin tid i Falkenberg. Henrik Larsson. Skogranda Holly i en löpduell. Faller och slår straff! Han får straff! Det är straffspark för Halmstad i matchminut 83. Och gult kort till Viktor Paulsson. Ja, man håller stark och in framför. Jag tycker faktiskt att det är korrekt. Där går han in framför, han ligger lite framför den situationen och Paulsson får ta tag i axlarna och är hela kroppen där och riva tag lite grann. Mm. Jaha, när han var 18 år så ratades han av HIF, slutade med fotbollen men började om i Höga Borg. Jonas Barney mot Per Hansson. Hansson klarar returen i mål! Det är ganska många som har börjat att gå hem på Örjans vall. Men de har möjligen gjort bort sig, för det här kan bädda för en del drama i slutminuterna. Ja, verkligen. En dålig straff första. Okej, chansning från Hansson som går, men den kommer i den här rätta höjden. Men han slår in den på returen och nu ska det bli spännande att se Halmstad hur de agerar den sista här. Hur pass mycket de kan pumpa upp adrenalinnivån igen och ta vara på det här. Baffo förlorar duellen mot Lindström. Liverstam står i vägen för Lindströms inspel. Westerberg har tre anfallare här uppe att sikta på. Paulsson nickar bort bollen. Erik Smith. Jag låter kanske lite primitiv här, men i och med att Halmstad inte har haft så speciellt fungerande passningsspel. Nu har man fått in, alltså förutom Karikari så har man då även Maholi. Det är två bollmottagare, starka och huvudspelare här. Försöker pumpa in bollarna här och ta fighten de sista minuterna som är. Jag tror sen vinna eventuella andra bollar där. Känns lite som att jag tror inte att Helsingborg var riktigt förberedda på det här. Jag tror att de kände att den här matchen är vår. Det är ganska säkert. Nu ska vi spela av det här. Och så kommer den här situationen. Det är relativt många minuter kvar ändå. Visst är det så. 5 minuter till klockan står på 90. Smith håller på att tappa bollen till Simovic. Det går ett sus i den Örjans vallpubliken. Skådarna håller nickar rakt på Karikari så tar tillbaka bollen. Och här då för Gyan att skjuta. Fint spark. Thank you.
Simovic. Många spelare och mycket publik som vinkar och vill och skriker efter frisparkar. Strömmersson iskall och bara vinkar på inkast ett par gånger i rad här. Oronen försöker igen med sin höger. Och Ali Khan dyker på den där bollen. Attakara. Siktar på hörnflaggan Attakara. Han får ingen hjälp av sina medspelare. Alla bara tittar på honom. Ja, han får gå ner där i hörnet. Ja, nu kommer Johan Larsson. Ja. Gjorde de nästan, det gjorde de ganska bra. Det är hörna. Det är hörna. Jag slår den här hörnan precis där nedanför Helsingborgs klacken där. Lindström med skallen. På ett ganska öppet läge, men han lyckats träffa Stojan Lukic. Ingen frispark till Halmstad den här gången. Det är det där jag menar lite grann. Då lägger de bollar på kroppen som de tappar. När man är på väg att flytta fram där, utan i och med att de inte har haft någon framgång med det här spelet om de större delen av det här, så att försök att ändra det där lite grann. Jobba mot mål. Simovic har jobbat i defensiven. Jonas Barney. Kristoffer Andersson. Jonas Barney igen. Ja, faller. Såg ut som han la sig ganska lätt, Jonas Barney. Attakora höll väl i honom. Strömbergsson såg bra till. Mm. Men det är, se, armen där, han håller, drar i han i armen, så att det är helt korrekt att det blir en frispark här. Ja, då kan ju Halmstad flytta upp här. Vi är i 90:e matchminuten. 2-4-6 Halmstad-spelare i offensivt straffområde. Två stycken som lurar utanför dessutom, och Kristoffer Andersson som ska slå frisparken då. Ali Khan finns där. Här kommer frisparken i väg av Emil Kraft. Och tillbaka in. Och Gian är där. Och skottar Kristoffer Andersson! Fyra minuter har vi kvar att spela.
Kristoffer Andersson lyfter. Skådar Mahali. Drar fram den där. Här är Guyan. Tar bort av Viktor Paulsson. King och Seijan med bollen igen. Ja, där var inte riktigt var ni med på, men Halmstad vinner bollen då. Liverstam med nicken! Ja, för den är kraftig nicken, annars ett rätt bra läge ändå. Helsingborg låter klockan göra jobbet. Till sist blir ett inkast för Halmstad med 1:30 kvar. Jag vet inte vad det är för slags fotboll där nere just nu. Nej, det, alltså, som gammal fotbollsspelare så vet jag att man går ner, man fixar tid och man blir inte lite hjälte i sådana här situationer, för man dödar den här tiden och plockar hem 3 poäng förhoppningsvis då, som de känner själva här i Helsingborg. Men rent fotbollsmässigt är det spelförstörelse i de här situationerna, tycker jag. Ja, som publik och åskådare så avskyr jag när man går ut i hörnen på det där sättet. Ja. Inte alla åskådare som avskyr det, naturligtvis. Det är ju Helsingborgsklacken där nere som jublar när så där sker. Nu är det bara plötsligt 20 sekunder kvar i den här matchen. Så att det där trollar de bort bra. Jobbar hårt för det också, naturligtvis. Ja, det är inte lätt att ta bollen för dem där nere. Nej. Det visar de ju. Klockan går upp mot 94 minuter. Vi kan räkna hem Helsingborgs första seger för den allsvenska säsongen 2015 och spridda visslingar för hemmalaget Halmstad, som inte får med sig någon poäng för tredje matchen i rad. Hur allvarligt är läget för Halmstad, Pelle? Jag tycker det är allvarligt, för att inte bara för att de inte har tagit poäng, men spelet ser tveksamt ut. Jag tycker de gör en